Uppgift nummer 25 är det nu, det sista tror jag. Ja, precis. Ett företag tillverkar anslagstavlor av olika storlekar. Varje anslagstavla består av en rektangulär platta omgiven av en ram. Ramen består av fyra delar som sågas till av en 5 cm bred trälist. Delarnas ändar är sågade med vinkeln 45 och trälisten utseende gör att delarna bara kan monteras på ett sätt. Det är jätteviktigt den här delen. 45 och ett sätt. Ramen monteras så att den går 2 cm in över plattans framsida. Så här är plattan och går 2 cm där. Det var 3 cm kvar där om man ser så. Okej, se figur. Materialkostnaden för en anslagstavla beror på plattans area och trälistens längd. Priset för plattan anges i kronor per kvadratmeter och för trälisten i kronor per meter. Kom ihåg. Men här har de centimeter. Lite listigt. Lustigt. Listigt. Jag vet inte. Okej, materialkostnaden för en anslagstavla med bredden 36 cm och längden 46 cm är 59 kronor. För en anslagstavla med bredden 46 cm och längden 56 cm är materialkostnaden 81 kronor. Se figur i större också. Teckna ett generellt uttryck för den totala materialkostnaden för anslagstavlor som har bredden A meter och längden B meter. Och det är jätteviktigt att om bredden A, om vi tar den här som A då, och den som är B, så om vi tar, därför att det ska vara vinkeln, så om vi tar den här och den där, det är exakt samma längd som vi skulle ta hela vägen där, hela B, och där är hela A. Okej, så. Exakt samma så. Istället av vi tar bort 5 och 5 där. Det är exakt samma som A plus B. Så har vi omkretsen då. Så har vi 2A och därmed 2B. Och arean på plattan är, vi skulle ju ta bort, det är bara 2 som går där. Och då har vi 3 till. Så istället av A vi ska ta bort 6 cm. Alltså 3 cm här. Och 3 cm här. Därför att A är ju hela ramen. Mm. Och även B. Så vi ska ta bort 6 cm. Det är ju 600 delar. Meter, så har vi ju 0,006. Det var den. Nej, oj förlåt. 0,06 var tusendel blev det istället. Så det betyder arean är A som tar 0,606. Multiplicerar med B som tar 0,06. Så. Och kostnaden är trälisten, alltså omkretsen, multiplicerar med, om vi skriver att x blir det trälist, kostnad då, kronor per meter, och y blir det plattan då, som är kronor per kvadratmeter. Så omkretsen multiplicerar med x, och därmed arean multiplicerar med y. Det var vår. Det är den som vi kommer att tänka. Vi får hjälp att leta efter x och y genom att använda dessa två ramar som vi ser här. Så omkretsen nu då, så har vi i meter. Så omkretsen är
multiplicerar med 0,46 är därmed 2 multiplicerar med 0,36. Varför det? Därför att den här är i centimeter just nu. Så 36 hundradelar är 0,36 till exempel. Arjen är 36. Nej, 0,36. Förlåt. Vi får räkna först om kretsen innan vi räknar arjen. Vad blir det då? Så har vi 2 multiplicerar 0,46 och därmed 2 multiplicerar 0,36. Så har vi 1,64. 1,64. Okej? Okay. Ja, då har vi arean då. Om vi tar bort 6 cm där, så 0,36 minus 0,06 blir 0,3. Så 0,4 först. Multiplicerar vi 0,3. Så har vi 0,12 där. Och kostnaden, det är 59 kronor. Alltså 1,64x är därmed 0,12 i är lika med 59. Och varför man multiplicerar 1,64 med x då? Därför att det är kostnaden för trälisten då. Och sen y är kostnaden för plattan. Det vet inte vi än. Okay. Ska vi titta på den här större ramen då? Då har vi omkretsen. Den här gången det blir 0,56. Vi multiplicerar det också med 2. Addera med 2 multiplicerar 0,46. Då om vi multiplicerar den. 2 multiplicerar 0,56. Och där med 2 multiplicerar 0,46. 2,04. Och sen arean. Då har vi, om vi tar bort 6 cm så har vi 0,5. Det blir 0,4. Det blir 0,20. Kostnaden så har vi 2,04. X är därmed 0,2. Y är lika med. Då blir det 81. 81 kronor. Så ser ni att vi har ju två. Ekvationer och vi har två variabler som vi ska ta hand om. Då kan vi använda ekvationssystem här. Så om jag skriver ekvationssystem här nu då. 1,64x är därmed 0,12y är lika med 59. Och sen har vi 2,04x är därmed 0,20y är lika med 81. Det är för mycket. Jag gör det mindre. Okej. Okay. Och då. Jättekrångligt. Ni ser det. Att det ser krångligt ut. Men om jag tänker så här. Att åtminstone 0,12 och 0,2. De går någonstans. Så om jag har 12. Multiplicerar med någonting. Och sen 20. Multiplicerar med någonting. Så. Kommer jag någonstans. Så. 12 till 5 multiplicerar med 5 så är det 60. 2 multiplicerar med 3 det är också 60. Så åtminstone får jag lite grann i alla fall. Att de blir lika där. Så om jag multiplicerar den här med 5. Jag multiplicerar den här med negativ 3. Så får jag 1,64 multiplicerar med 5. Så får jag 8,2. Sorry. 8,2. Jag använder additionsmetoden. Tänkte jag att göra. Addera med 0,6. I är lika med. 20 tänkte jag. Där. Inte 2. Är lika med 59. Multiplicerar med 5. Så är det 295. Och den här nu då. 2,04 multiplicerar med 3. 6,12. X.
Subtraher man, det här är negativ också. 0,6 också där. I är lika med 81 multiplicerar med 3. 243. Negativ 243. Ja, där är vi. Så den här är 0. Så 8,2. Subtraher med 6,12. Så får vi 2,08. 2,08x är lika med 295. Subtraher med 243. Så får vi 52. Dividerar vi båda led med 2,08. Alltså 2,08. X är lika med 52. Dividerar vi båda led med 2,08. Så har vi X är lika med 2,08. 25 kronor per meter. Då är det här är 25 kronor per meter. Då återstående att vi räknar i nu då. Så har vi, om vi kan använda 2,04 x är där 0,2 i är lika med 81. Så har jag subtraher vi båda led med 2,04 x. 2,04 x. Så den här är 0. Så har vi 0,2 i är lika med 81. Så det är 2,04 multiplicerar med 25. Så har jag 81. Subtraher med 2,04 multiplicerar med 25. Så blir det 30. Alltså 0,2i är lika med 30. Dividerar jag med 0,2. 0,2. Så har jag i är lika med. Jag multiplicerar den här med 5. Med 5. Så har jag 150 dividerat med 1 egentligen. Så har jag 150 kronor per kvadratmeter. Mm. Så nu då går vi tillbaka i den här första ramen här som vi har gjort från första början. Och då om jag kunde skriva den till nästa sida då. Så har jag omkretsen är lika med 2a och därmed 2b. Och sen har jag area är lika med a subtraher 0,06 multiplicerar med a, nej b subtraher 0,06. Det var den. Och då kostnaden har vi skrivit är omkretsen multiplicerar med x och därmed arean multiplicerar med i. Och x är 25 kronor per meter och i är 150 kronor per kvadratmeter. Då har vi det. Så om vi har kostnaden då är lika med omkretsen. Då har vi 2a. Och därmed 2b. Multiplicerar med 25. Alltså x är 25. Och därmed arean är a. Så tar vi 0,06. Multiplicerar med b. Så tar vi 0,06. Multiplicera med 150. Så då har vi 50a och därmed 50b och därmed om vi multiplicerar den här så har vi ab. Sen har vi så tar vi 0,06a så tar vi 0,06 b och sen addera med 0,04 0,36 multiplicera med 150. Då multiplicerar vi in, jag skriver bara här, då multiplicerar vi in 150 så har vi 150 ab. 150 multiplicerar med 0,06 så har vi 1,5 multiplicerar med 6. Så 3, 6, 9. Har vi subtraher med 9a. Subtraher med 9b.
Och sen ja, den där 150. Multiplicerar med 0,0036. Det är 0,54. 54. Förenklar vi så har vi 150 AB. Ja, därmed 50 A minus 9 A, så vi har 41 A, är därmed 41 B, är därmed 0,54. Så det här är materialkostnaden. Där.